Hej! Hallå! Nu var det, vi bestämde att jag skulle börja prata, okej? Hej allihopa och välkomna till ytterligare ett dataspel i Spelkult som jag, Frank Isaksson, aka Red Wolfer, gör tillsammans med min dotter som är... Blur. Ja. Heter jag. Visst, och du brukar ju sända på din egen kanal på YouTube, ja, under namnet Mindsquare. Ja. Men... du har väl mest sänt Minecraft-videos har du sänt mest, eller hur? Mm. Ja, men nu är det inte Minecraft vi har framme, utan du har något annat spel som jag har bett dig att visa, som du har suttit och spelat som en galning dag ut, dag in, dag, ja, nätter också nästan, som heter Roblox. Ja, får jag berätta vad man ska göra eller? Ja, först så vill jag bara fråga, för det här, alltså det som... många inte fattar är väl att det här är ett webbinterface där man liksom loggar in på en hemsida, mm, som vi ser nu. Och nu är vi inne på ditt konto. Och där uppe i hörnet så ser man att du har massa stålers. Vad är det för något? Pengar? Det här är Robux. Vad är det för något? Det är spelpengar. Pengar i spelet helt enkelt. Och det får man, hur får man de pengarna? Man köper det med riktiga pengar. Okej, vad kostar det? Det kostar... jättemycket pengar, säger din pappa som betalar. Och jag säger jättelite. Okay. Och så har jag... Det här ska vi nämna. Och man ska väl vara ärlig att det kanske är någon medelväg där. För att med tanke på hur roligt du tycker det är att spela spel så tycker jag att det här är en billig hobby. Men det är klart att det är pengar och det gäller ju att man tänker efter vad pengarna går till. Vad är det vi ska nämna? Vad är det du pekar på? Ja, säg vad det är. Det är Billys Club. Det köper man också för pengar och det får man dagliga Robux för. Ja, just det. Men det är en sorts prenumeration till, ja, det här spelet, va? Men det här spelet i alla fall, det är ju just det vi ser nu är ju liksom första sidan när man går in på Roblox. Och Roblox är ju inte ett spel i sig utan det är ju en portal till en massa minispel. Mm. Och det du har där uppe det är alla dina vänner, 200 stycken. Det är nu inte dina klasskamrater, utan vilka är det här? Vilka är de här människorna? Det är bara folk som jag har spelat med och så. Nu ska vi dra en liten parallell här. Bara för att när du började spela där så var jag jättenoga med att säga till dig. Bli inte kompis med någon som du inte känner i verkliga livet. Det har jag glömt. Ja, för nu har du 200 polers. Hur många av de här polarna är liksom sådana som du är kompis med i verkliga livet? 1, 2, 3. Ja, du kan höfta, du behöver inte säga exakt. Ungefär cirka fem. Okej. Okay. 5 stycken av 200. Det där ska vi göra ett snack om sen då. Men nu i alla fall. Ja. Så skulle jag vilja att du visar mig vad det här handlar om. Det är världar, om man säger så. Man kan bygga egna världar. Om vi kollar här, om vi går in på en sån. Och det här är alltså någon slags, är det andra spelare som har byggt de här världarna då eller? Ja det är det. Ja. Ska vi göra så här då att vi går in i en värld och så får du visa mig hur ett typiskt spel ser ut. Någonting som du brukar tycka var roligt. Då pausar jag typ här. Ja. Ja. Nu gick du alltså in på en server som heter Work at a Pizza Place. Som jag har sett, att du har varit inne på rätt mycket innan och till och med haft din lillebror med inne och spela på. Eller hur? Ja. Vad är det här? Kan du visa runt lite så jag bara ser runt? Okej, men runt. Då har man typ en meny här. Ja, du har inte börjat spela än, okej. Okay. Nej, man måste ju trycka på play först. Okay. Men då får man först välja vad man vill jobba som. Jag, eller mitt favoritjobb är här, fast nu har du mina lådor. Men va? Okej, det här var konstigt. I alla fall, nu fick jag pengar. Fått lön. Ja, för att jag kom in i spelet. Men gå på dörren för att öppna det. Men i alla fall, det här är sammanfattning av vad det här är. Det här är ett pizzaställe där de gör pizza. En pizzeria heter det på svenska helt enkelt. En pizza joint liksom. Ja. Och här är du och jobbar gratis liksom. Ja. Nej, du fick ju lön, precis. Ja. Ja. Men här är du och jobbar på i spelet då. Som någon slags ängel. Varför är du en ängel? För att man kan ändra utseende så här. Okej. Och vad händer här då? Nu är det managers office. Är du manager? Ja, förlåt. Kan vem som helst sätta sig där eller? Ja, typ.
Ja, vem som helst kan göra det. Nu har jag min lilla teddybjörn här. Det här spelet buggar, eller laggar, eller vad man ska kalla det. Jag bara gjorde det här snabbt för att jag ville. Det är ganska svårt att bli manager. Nu fortsätter du att prata. Men är det svårt att bli manager för att det är många som vill vara det? Eller är det för att man måste göra någonting för att få förtjäna att bli det? Eller vad? Det är svårt för att det är så många som vill vara det. Och man kan bara bli det genom att springa in på managerns kontor och sätta sig i kontorsstolen. Så om du sätter det där nu så kommer inte någon annan kunna bli manager då liksom? Nej. Förrän du släpper stolen? Ja. Okej. Okay. Och vad, som manager, vad händer då? Vad gör man? Då kan man ge lön åt andra. Man kan kicka ut andra från spelet. Kan inte du gå ut i pizzeria medan du pratar så vi ser lite? Ja, man kan... Ja, men jag kan visa på den här personen. Man trycker på den musen eller med fingret. Är du manager tills någon annan sätter sig eller vadå? Tills jag antingen avgår eller lämnar spelet, så. Ja, men man kan trycka på put back to work eller give bonus. Men om det är det, till exempel om han då eller hon är inne på mitt kontor, då kan jag trycka på det för att den personen ska men gå tillbaka till jobbet. Give bonus är gillan då. Make employ up to day, det är en utmärkelse för att vara årets eller dagens bästa anställda. Vote for ban, det är banna från spelet. Och quit my job, det här är när jag blir. Och då slutar du vara manager helt enkelt, ja. Men vad heter det, vem är det som köper pizzorna? Det är bottar. Ja, så man ska helt enkelt, går det ut på att man ska tjäna mest pengar typ, eller sälja mest pizza? Man tjänar inte pengar om man ger... Nej, men man lyckas sälja många pizza typ. Så. Ja, eller man ska bara jobba. Åh, det där såg ut som min lillebrors gamla profil. Men okej, okay, då har du en pizza värld här nu då. Kan vi snabbt hoppa in i en annan värld och kolla liksom vad som är skillnaden? Och så kanske du kan liksom förklara vad som är glädjen med de här spelen, okej? Okay? Vi kör på. Och då hoppar du in i ett spel som heter Jailbreak som du har kört innan, antar jag? Ja, det gjorde jag. Då kommer man ju till en sån här meny. Då får man välja mellan polis och fånge typ. Men det här handlar om att man är antingen polis eller fånge som man ska försöka göra det de gör. Ja, antingen är man polis eller så är man tjuv liksom. Mm. Ja. Men alltså... Om jag fattar saker rätt nu då, och jag ställer kanske mycket dumma frågor, men man har helt olika tema på olika servrar. Mm. Men de här pengarna du pratade om i början, hänger de med över till, mellan olika servrar? Nej. Nej, inte pengarna? Nej. Utan man typ skaffar pengar på varje bana. Mm. Mm. Men prylarna du köper på en server, får du behålla dem liksom? Nej, om man köper en pizza här, då kan man inte ha med den i ett annat, eller i en annan värld. Okej, okay, men... Man kan köpa en ny pizza i den världen, om det finns. Men du får behålla pizzan i den världen, eller vad det nu är, om du har köpt svär. Ja, kanske om det sparas. Okej, okay. Visa vad du gör här nu då. Du är polis eller tjuv, eller? Jag ska vara tjuv, tänkte jag. Mm. För då hamnar jag i matsalen eftersom det är lunchtime. Va? Vad hände? Okej, nej. Du kan köpa billigare någon erbjudande här. Ja. Så nu är du inne på fängelset, antar jag, för ni har fängelsedräkter på er allihopa. Så klassiska amerikanska fängelseorangea overaller. Mm. Och vad ska du göra nu då? Fly eller vad ska du göra? Eller ska du bara leva där inne? Okej, okay. Gör det då. Stick. Men det finns lite olika, eller vänta, det kanske inte är inne på denna, men jag har för mig att det finns typ på... Han stack där borta. Ja, jag vet. Men lubba, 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 lubba. Vänta, det är breakfast. Men i alla fall, det finns lite olika saker här, tror jag. Finns det många banor som är lika varandra liksom? Här. Alltså, är det så att man känner igen att folk har kopierat varandras idéer och så, eller? Ja, det finns det. Eller i alla fall på några år finns det. Vad är det som gör olika sådana här banor mer intressanta än andra? Eller vad är det som får folk att samlas kring vissa? Nej, men det är liksom intressen
Ja. Kvaliteten. Jag tror att det heter kvaliteten. Eller vad? Ja. Och så. Okej. Och har du lyckats fly härifrån någon gång innan? Ja, jättemånga gånger. Det är ganska enkelt. Jag kan bästa klippet. Oj, visa det då. Nu är det upp till bevis, för nu har du alla tittare. Oj, du är ute. Mm, okej. Okay. Du gör inte. Där i. Ja, jag tänker fly upp på berget, tänkte jag. Vad ska du göra nu? Ska du hålla dig borta en viss stund, eller vad handlar det? Ja, nej, men jag ska åka och råna banker, typ egentligen. Okej. Springa, gömma sig. Vet din mamma om att du spelar såna här kriminella spel där du liksom gör brott och sånt? Nej. Nej. Men det här är inget... Vet din pappa om det? Ja, just det. Ja. Det visste han ju. Nu visste jag det. Men jag brukar inte spela det. Jag tycker inte om det här spelet faktiskt. Det är varför det? Tråkigt. Nej, men jag vet inte varför, men jag tycker inte om det. Okej. Okay. Jag tycker bara inte om det. Men då går in i din favorit då. Eller något där du har byggt någonting. Så kollar vi på en sista och så man får en känsla av vad Roblox är för något. Nu går jag in. Det är Real Life Simulator. Jag tror att jag har spelat in en video med det här innan. Jag vet inte. Jag har inte så bra koll. Men jag har redan gjort ett hus här då. Som heter Fancy. Gjort? Hur då? Har du byggt det själv liksom? Nej. Man kan bygga själv. Om man börjar i det här spelet. Då får om man trycker på play. Då kommer man in i en meny. Där man kan välja hus. Och nu. Då kan man välja hus. Eller empty plot. Så kan man bygga, redigera huset. Genom de här och så. Den där snubben som står där, är det en annan spelare eller? Nej, ja, men i alla fall, nu kanske jag ska sova för att jag inte ska gå så långsamt, för då blir det tråkigt. Så när du är trött så går allting saktare? Mm. Okej. Okay. Eller man går saktare. Okej. Okay. Man måste... Man jaha, har... så det är verkligen en livssimulator där. Liksom. Du är hungrig och du är trött och du är smutsig. Har du noll i hygien nu? Mm, det har jag. Jag tycker att du luktar lite illa då. Jag skojar. Och så kan du betala för att boosta det här snabbt då. Boost mode där. 25B. Är det bitcoin? Eller vad heter nej, det? Nej, det är Bloxbox. Bloxbox. Okay. Men Bloxbox är den här övergripande valutan som funkar i alla spelen va? Man har typ med skills här i det här spelet. Och då misstänker jag att den som har byggt den här banan får de pengarna för att du betalar att det ska gå fortare. Ja. Kanske du inte har koll på. Jo, jag tror det. Så potentiellt så skulle man kunna bygga en sån här delspel eller delbana och dra in en massa stålar då som man kan använda till annat eller sälja och få riktiga pengar för då. Jag hade tur som hamnade på rikaste gatan liksom. Men du, aha, är det här hela kvarteret? Nej, det här är hela staden. Nu har vi en... Vad är det för sorts människor som spelar det här spelet då? Fortsätt gärna spela så vi kan titta. Ja, det är... Vad är det för sorts människor? Ja, men vad menar du? Men vilka är det som du träffar i det här spelet? Pratar de om svenska allihopa? Nej, det är flest USA-skar eller vad det heter. Amerikaner. Eller engelsmän. Och engelsmän. Och lite spanskar eller vad det heter. Spanjorer eller spansktalande. Ja, det finns svenskar, ganska många faktiskt. Nu går jag bara in här. Men nu har vi sitter ju i samma rum och spelar du och jag. Jag brukar sitta vid en dator och så sitter du på andra sidan och så ser jag hur du sitter och skrattar och tycker det här är roligt. Mm. Och då hör jag ju rätt ofta att du säger, ja här är en svensk och så, men du har ju ett namn som är ganska avslöjande va? Det ser man här. Jag svensken heter jag. Så alla som är svenskar eller norrmän eller danskar, de säger ju, hallå svensken, eller? Mm. Typ. Eller de brukar säga till mig, hej jag är också svensk, eller hej jag är dansk, eller hej nu jag är norsk, jag är norsk. Och då säger du, I don't understand, eller vadå? Nej, jag säger, vad kul, det fanns kul. Varför ryker det? Vad är det som händer? Jag är smutsig. Det här är mina äckelpartiklar, eller så. Så blir det man smutsig. Men du, går in där, vad är det för något? Vad är det för ställe? Gå in där. Där
där eller där? Ja, det är massa, nej, men där det är massa folk. Jag vill se vad de gör. Eller vad. Det här är bottar. Ja, okej. Det här är Pizza Planet där. Här kan man köpa pizza. Då är det riktiga spelare här nu eller är det bottar? Bottar. Okej. Okay. Här, man kan jobba här. Det här är ett jobb. Man kan... Precis som det här pizzaspelet då? Ja. Mm. Okej, här kan man jobba med att göra pizzor. Man kan inte jobba med att sälja pizzor, vad man ska kalla det. Men man kan jobba med att dela ut pizzor också. Ja, så man blir pizzabud man liksom. Jobba med. Ja, och så kan man gå hit och köpa pizzor också. Och det food. Ja, just det. För man kunde vara hungrig i det här spelet. Ja. Oj, nu, men du, nu får jag ställa vidare frågor nu? Vänta, får jag bara säga en sak till om huset. Man har, som ni kanske såg, räkningar, eller huset och så. Vattenräkningar och elräkningar och så. Så borta i ditt hus så kostar saker och saker? Eller typ elen och vattnet och sånt? Ja, eller och om jag inte betalar det nu, som jag inte har gjort nu, då... Blir du utkastad då eller? Nej, då funkar inte vattnet eller elektriciteten. Men hur skaffar du pengar för att betala? Gör du det med riktiga pengar? Nej, jag gör det genom jobb. Jag jobbar. Okej, så du tjänar, det finns två valutor då. Det finns en valuta där du betalar riktiga pengar för att ha tillgång till olika spel och fördelar. Och sån här, det här boost mode som är nere till höger där du köper snabbvägar i spelet. Men sen finns det också sätt att tjäna lokal valuta som inte är den här övergripande valutan då. Är det så? Mm. Ja. Och i det här spelet tjänar man det, gissar jag nu då, genom att till exempel ta ett pizzajobb, att du levererar pizza till folk eller? Ja, men jag kan visa. Finns det andra sätt att tjäna? Ja, nej, berätta lite snabbt bara. Får jag visa? Nej, men det är liksom jobba eller ge andra pengar eller få pengar. Det här kan man jobba med. Okej. Okay. Man kan fiska. Ja. Man kan sälja glass på samma ställe som fiskeriet. Man kan dela ut mat och så. Och vad är snabbaste sätt att tjäna pengar på av de här? Snabbaste vet jag inte, men min favorit är det här. Pizzastället. Och lämna ut pizza till folk. Mm. Ja. För det får man ganska mycket pengar av ändå. Ja. Och ditt hus, har du byggt väggar och allting själv där inne och så eller? Nej. Det finns färdiga. Som innan. Ja, färdiga typ. Okej. Okay. Och jobb ligger på samma ställe och sådär. Så det här är som, man kan säga som att bo i ett kvarter i det här Bloxburg eller vad heter det? Ja, det finns ju till och med Bloxburg. Hur många är det som är här och spelar just nu då? Det är... För nu är det en fredagkväll i Sverige, alltså... Ja, fredagkväll på många ställen. Hon räknar. 12 stycken kommer fram. Det finns till och med en supermarket som man kan jobba på då. Som heter Best Friends Forever. Ja. BFFs supermarket. Ja. Man kan ta en shoppingkart och jag vill köpa en potato chips. Då hamnar den här. Och den kan du äta då. Är olika mat olika mycket värda i mätthetspoäng och sådär? Ja, det är Du, om du får nu 30 sekunder på dig att visa en sista sak. Vad skulle du vilja visa? Vad är det som gör att det är roligt att spela det här spelet? Det är... Vad har vi nu 25 sekunder då. Vad är spännande med spelet? Det är svårt att se för... jag vet inte. Ja, men det är väl... Jag tycker om rollspel eller roleplay som man kallar det. Mm. När man liksom leker... Så du liksom hänger här med folk då liksom? Ja. Är det någon online nu som är din kompis? Ja, vi kan... Eller är det någon här nu som du känner någorlunda eller? Nej, det ser man genom här. Om det skulle varit en... just det, om man trycker på spelarna så kan man fram så. Det vill jag också bara säga. Nej, men man kan se det här. Okej. Så ska det vara den här pilen på din annan, är det någon som också betalat för att ha lite plus eller? Ja. Okej. Men då, tack för att du ville visa Roblox för mig som har sett det här och inte riktigt förstått tjusningen. Men jag fattar ju nu att det är många olika saker att se, många olika världar. Och att de olika världarna har lite olika teman. Men det är party i den här världen då eller? Ja. Och det finns men jag antar att olika världar är lite olika utvecklade med att det är liksom lite därför en del hänger på vissa ställen för att det är roligare än andra. Liksom.
Exakt. Ja. Men med det så skulle vi vilja tacka för oss, Frank och Mindsquare. Mm. Ja. Med det säger vi hej då, ha bra. Hej då, vänta nu, jag bara upp med den och så hej då.